varit in och snokat på ditt Instagram. Oh, nice. Jag likar allt du lägger upp. Staka. Första resan utan vuxen. Jag tror jag skulle flyga från Sverige, mellanlanda i Frankrike och sen åka till Seattle för att träffa min kille. Det var första gången jag flög själv. Oj, det är det värsta jag varit med om. Jag hatar mellanlanda inte i Frankrike. Det var det värsta jag varit med om. Det var så läskigt, jag grät. Och sen hittade jag en svensk person och jag bara, ursäkta, kan jag följa med? Strand eller storstad? Strand. Favoritdestination? Det beror på. Om familjen så är det nog Colorado och åka skidor. Annars så älskar jag Spanien. Love it. Chilla eller aktiviteter? Chilla. Jag med. Alltid chilla. Bästa resminnet? För senaste gång jag reste var, eller jag och Filip åkte på en roadtrip. Så det var en. Och sen var vi i Costa Rica, det var typ ännu bättre. Gillade du Costa Rica? Ja, alltså jag hade aldrig varit där. Wow, vi bodde i en villa och firade nyår. Oh my god. Och på nyårschatten så sa Filip att han älskar mig. Så det är så här. Bästa matkulturen? Jag kan inte säga svenskt direkt, det är inte som att vi har liksom enastående kusin. Det har ni väl. Eller för mig så här. Okej, Peg, you know what? Nej, jag tänker att svensk mat är så här. För min farmor gör alltid typ köttbullar, så här, fiskgryta och kycklingpaj. Är det svenskt? Och sen efter det så gör hon så här hallontårta. Ja, gott. Ja, men det är ju svenskt. Och bullar. Om man ska säga chilla och ta det lugnt, då är det typ thai-mat. Men min mamma lagar alltid supermycket italiensk mat. Oh, det är typ det bästa. Och så här gnocchi och jag har lärt mig att göra en asbra pesto så här krämig sås. So, I'm really good in the kitchen. Min jobbigaste resminnet då, har du något? Förutom när det du var också Costa Rica. Det var det. Men jag skulle flyga dit själv. Allting blir försenat. Först fick jag åka från Florida till typ San Jose och sen gå från ena flygplatsen till en annan flygplats. Och det var ingen som ville hjälpa mig. Jag var, det var typ ingen som jobbade där. Och så fick jag vända där i typ 4 timmar. Filip visste inte vart jag var för jag kunde inte, min mobil funkade inte. Så tar man 2 miniplan som är så här, jag vet inte. Det ser ut som en bil. Ja, alltså det är det sjukaste. Och varje gång man landar man bara, håller det sig för livet. Och sen, ja men sen landade jag. Och jag visste inte ens att Filip skulle vara där och hämta mig. För han visste inte när jag skulle landa. Man kan liksom inte kolla sådana där tider för en sån liten plan. Var han där? Ja, han var där. Och sen tog vi så här en random jeep-taxi som tog en timme. Och allting var så här. Alla bara kör och det är inga riktiga vägar. Resa själv eller sällskap? Sällskap. Var skulle du vilja bo någon gång? Men jag tror jag skulle vilja bo typ i Spanien. Jag vet inte. Ja, det är någonting med den här kulturen. Det är så himla mysigt. Alla är så mysiga och det är så lugnt. Jag känner att man har liksom no worries när man är där. Drömsemestern? Jag vill åka till Maldiverna tror jag. Och så här bo i en sån där villa, du vet. Ta massa snygga bilder vid poolen som vi pratade om. Ja, precis. Det är så här så overkligt att ens se det där vattnet och allting. Och att om hela familjen skulle följa med och ja, bara inga mobiler, bara hänga. Då kan du ta med dig den här och bara göra drink some drinks. Tack så jättemycket. Vad bra restips också. Bara, tycker du? Men bra. Det känns som att men jag ska fråga dig, det är ju du som har rest så mycket. Ja, men vi kan ta det i nästa video. Puss på er. Puss. Bye.